har hittat ett stort hål i skrovet. The holes in the side, they could have appeared when the ship actually hit the bottom, or they could have appeared when the ship was up on the surface. Skador som inte har funnits med i tidigare haveriutredningar. Skadan väcker frågor om en sammanstötning med ett annat fartyg. Nu riskerar personerna bakom dokumentären fängelse. 25 years later we still talk about the Estonia and all wonder why. Estonia-katastrofen är ju den största fartygsolyckan vi har haft i Sverige i modern tid. Det finns fortfarande många frågor som är obesvarade. Det finns många överlevande som aldrig blev hörda. Investigation has failed to explain why the Estonia sank so quickly. Det är kränkande hur dåligt det har blivit hanterat rakt igenom. The investigators in Sweden, Finland and Estonia said, well, you know what? We have to go down and take a look again. Nu vill haverikommissionen genomföra nya dykningar vid vraket. För mig verkar det som att man försökte dölja någonting. Sverige ljuger ju inte om Estonias förlisning. Vi måste få reda vad som hände. In the contact we made one of our biggest discoveries. Det har smält som choklad. Det går inte att komma runt det som vi presenterar imorgon. Ja, det var ju sensationellt. Tänk bara, wow.